Resor är något som mänskligheten sysslar med i många år. Romarna revolutionerade sättet vi färdas på genom att introducera vägen. Nu kunde vi färdas med vagnar och komma fram på ett enkelt och säkert sätt. Detta ledde slutgiltigen efter många år till dagens vägar för bilar. Innan man går på metoder för att blåsa glas så hade man väldigt tidsödande processer för att framställa även de enklaste glasföremålen. De gamla glasföremålen, som göts, var även bräckliga och dåliga. Man lärde sig med tiden göra väldigt vackra föremål av glas och idag kan man göra väldigt vackra konstverk med hjälp av glasblåsning. I forntid så letar man efter ett vadställe när man kom fram till vatten. Om det inte finns ett så fick man helt enkelt färdas innan man hittade ett. Och om det inte fanns fick man helt enkelt gå runt eller vända om. Romarna ändrade på allt det med sin revolutionära bro. Det var bara att gå rakt över allt vatten.
Med så begränsad mängd bra jordbruksland i närhet till bra vattendrag så var inte situationen inom jordbruk hållbar någon längre tid. Man kunde inte transportera vatten en lång väg och var väldigt dålig för ekonomi och matsituationen i Rom. Därför kom en vattenledning till och det ökade effektiviteten på jordbruk något enormt.